Välkomna! Från och med idag kan ni streama filmen om Greta Thunberg. Den hade premiär i fredags. Och det vi kan se är hur hon beskriver vuxenvärldens hyckleri när det gäller klimatet. Och jag har bjudit in klimatminister Isabella Lövin, som sitter här. Eh, ska vi börja med... Du har inte hunnit se filmen ännu, sa du. Mm. Men du vet ju hur Greta Thunberg brukar mm. stå och prata. Mm. Vi ska visa ett klipp så får du säga vad du känner när du ser det här. Mm. Erosion. Of fertile topsoil Deforestation of our great forests Toxic air pollution Loss of insects and wildlife

Kan vi säga att Nathan Grossman, som har följt henne, han började ju när hon satt ensam där i regnet med en skylt och skolstrejkade, och sen blev det den här mm. resan som hon mm. gjorde. Verkligen. Mm. Men du, vuxenvärlden sviker. Hon mm. återkommer ju till det gång på gång. Mm. Det är vår framtid som ni sviker. Ja, hon har ju absolut, absolut rätt. Och... Jag tycker en, en av de första sakerna som hon sa som verkligen slog igenom det var ju att eh, när de vuxna beter sig som barn, då ska vi barn behöva ta vuxenansvar. Och det är ju verkligen det ansvaret som, som hon har tagit och som miljoner barn och ungdomar har slutit upp bakom. Och, ja, jag, jag beundrar <coughs> Greta enormt och jag blir väldigt berörd av den där, mm. det där klippet och jag har ju sett henne live under det här året, eller de här åren <coughs> många, många gånger i eh, klimatförhandlingarna i Katowice sent på natten och hon höll ett tal. Hon höll tal i FNs generalförsamling som ju var väldigt, väldigt drabbande. Det blev totalt mm. tyst i den här enormt stora lokalen. Det var många som skruvade på sig och hennes budskap var ju enormt eh, hårt. How mm. dare you? Alltså, hur vågar ni sen, förstöra min och alla kommande generationers framtid? Mm. Och det hon beskriver här nu, det är ju tyvärr fullständigt sant. Mm. Vi står inför den sjätte massutrotningen. Vi har en klimatkris. Och Vuxenvärlden borde ha agerat för några årtionden sen, inte så här För sent. Det hon pratar om är ju tyckleri Hon var ju på en klimatkonferens som skildras i filmen som, där det serverades kött och hamburgare till lunch. Och hon undrade vad är det här när man talar så mycket om just de här frågorna. Men nu tänker jag, men Det här var ju en anledning till att du gav dig in i politiken. Mm. Och det ser ju, man får inte intryck av att det inte spelar någon roll vad jag än gör. Om vi tittar på coronakrisen nu, eller pandemin, mm. så har ju vi reser ju, mm. vi flyger ingenting nästan. Vi reser mindre, många jobbar hemma, mm. vi konsumerar mindre. Mm. Och ändå så är det en väldigt liten del, eller hur? Ja, men, alltså. Coronapandemin är ju verkligen ett tecken på att vi lever på ett ohållbart sätt när det handlar om djurhållning. De här stora pandemierna, influensorna, de kommer ju från fågelinfluensan, svininfluensan, corona kommer från, från också från ohållbar djurhållning. Så det i sig är ju ett tecken. Så det, det här är ju liksom fruktansvärda risker som mänskligheten utsätter sig för. Vad vi ser nu under den här pandemin, när alla flygplan står på marken och väldigt mycket aktivitet har dragits ner, att utsläppen globalt de beräknas minska med bara 6,5 mm. De flesta trodde nog att det skulle vara mycket, mycket större utslag. Vad det här visar är ju att det räcker ju inte med individuella val eller skruva ner, stänga ner samhället, utan det handlar om en politisk omställning där vi får tekniksprång, där vi ser till så att vi gör det vi gör, den aktivitet som görs, bygga, vägar, bostäder, odla mat. Allt detta måste göras på ett hållbart sätt. Tekniken finns, men man har inte investerat åt det hållet. Så min personliga resa in i Miljöpartiet, in i politiken... Jag, när jag fick barn eh, i slutet på 80-talet, då blev jag så där... Som föräldrar ofta blir, väldigt miljöengagerad, börjar sopsortera, börjar verkligen försöka göra alla val som man kan tänkas göra för att minska min miljöpåverkan. Men vad jag insåg var att det här, det räcker inte. Vi måste ha politiska ramar och styrmedel som ser till så att företagen faktiskt gör de här investeringarna så att man ställer om. Nu sker ju faktiskt det i Sverige. Ja, för jag tänkte säga att du har ju makten, den politiska mm. makten, sitter i en regering där mm där du är klimat och miljöminister. Vad tycker du att du slutar ju snart? Ska, mm. Vad har du åstadkommit, tycker du? Nej, men jag är otroligt stolt över den klimatlag som, som vi har baxat igenom. Den antogs av Sveriges riksdag 2017 och den sätter ju då i lag att Sverige ska ha netto-nollutsläpp om 25 år, 2045. Och det har i sin tur har ju då satt igång en enorm aktivitet hos svenskt näringsliv, den privata sektorn, kommuner och andra med att man tar fram färdplaner. Hur ska man nå dit? Igår fick vi ju nyheten från LKAB, det enormt stora gruvföretaget i, i, i Sverige att nu har de beslutat sin, sitt vägval, sin investeringsplan. De hade två val, antingen att så småningom avveckla sin verksamhet för att det ryms inte inom målet att ha noll utsläpp till 2045 eller investera i helt ny teknik för att ta fram järnmalm, inte göra järnpellets utan järnsvamp, det är tekniskt det här, med ren vätgas och därmed få ner Kina utsläpp och kunna också ha en exportverksamhet som minskar utsläppen från järn och stålindustrin i världen där man får ner utsläppen med motsvarande två tredjedelar av Sveriges utsläpp per år. Så att Ja, det här är ju klart. Jag förstår verkligen barn och ungdomar och Greta att man känner enorm frustration, ilska, desperation nästan. Varför har inte det här hänt tidigare? Man hade behövt ha en klimatlag. Man hade behövt ha Parisavtalet 20 år tidigare, för då hade vi inte suttit här nu där vi ser hur den globala temperaturen ökar varje varje månad. Du, det är ju också så att under den tid som du har varit språkrör i Miljöpartiet och suttit i regeringen så är det ju märkligt. De här frågorna har ju varit oerhört viktiga. Inte minst genom Greta Thunberg så har det kommit upp på agendan överallt. Och ändå, vad är det som gör att Miljöpartiet minskar? Den frågan har du fått för. Man tänker ju ja, det... att det här är en tid mm. när ni verkligen skulle kunna växa som parti? Men det, det är ju, ja, och, och det är frustrerande och jag önskar verkligen att vi skulle växa. Om man ser gröna partier runt om i världen så växer ju mm. de väldigt mycket. I, I Tyskland har ju de gröna gått förbi Socialdemokraterna och vi, vi ser gröna partier som verkligen tar plats. Men däremot, om andra gröna partier tittar på det, svenska Miljöpartiet så tycker man ju att vi är ett framgångsexempel. För vi är ett av de få som har suttit i regering två mandatperioder. Och den klimatpolitik som vi har lagt fast, vi har ju rankats som nummer ett i världen av globala internationella eh, miljöorganisationer för vår klimatpolitik. Så Sverige har kommit som etta tre år i rad. Så att Även om vi inte växer i opinionen så gör vi väldigt stor skillnad. Klimatlagen, som jag nämnde. Vi har jobbat och lagt förslag på EU-nivå för att få upp priset på utsläppsrätter som har gjort att kolkraft i Europa lagt ner och minskat med 23 förra året. Vi jobbar med biståndet och vi har stora investeringsprogram som jag gör att jag... man nu ser omställningen. Får jag bara fråga då? Då är det ju som att det här är priset ni har betalat, mm. låter det på, som dig. Så när du beskriver mm. Hade ni stått utanför, som Vänsterpartiet som har växt ganska mycket... Eh, hade ni stått utanför, hade ni varit ett större parti idag Och i så fall, eh, nu när ni sitter i regeringen är det viktigare oavsett om ni tappar väljare i opinionen? Jag... Det är en jättebra fråga och det här är ju ett vägval som Miljöpartiet mm. har gjort för ganska länge sedan under Maria Wetterstrand och Peter Erikssons tid. Att målet är att göra skillnad på riktigt, att faktiskt kliva in i regeringen, ta ansvar för att förverkliga vår politik. Visst, det är jättebekvämt att sitta på läktaren och kunna uttrycka sina åsikter väldigt fritt, vara kritisk mot de som styr. Ja, men det, det skapar väldigt mycket sympati och, och stöd och, och det är ju Miljöpartiet har vi ju sett fram till valet 2014. Mm. Men sen så fort man hamnar i regeringsställning, ja då blir man ju mycket mer kritisk granskad. Det är helt rätt. Självklart är det så. Så ska det vara. Men ett problem kan ju vara för ett litet parti som sitter i regeringsställning att man har svårt att uttrycka vad vi tycker. För Vi måste liksom stå upp för de kompromisser som vi gör med vår regeringspartner. i regering. Och Vi vill ju mer, såklart så klart. Vi du räknar upp en massa saker som du säger, att ni har baxat igenom. Mm. Har du, kan du ta på dig ett ansvar själv att att du varit dåligt på att retoriskt föra ut de här framgångarna? Ja, men det, det är ju möjligt att, att jag har varit. Samtidigt så... Både du och jag är journalister. Vi vet ju liksom att i media det finns det alltså väldigt få politiska journalister som vill lyssna särskilt länge till och att man berättar om sina framgångar. Utan det är ju de kritiska vinklingarna som alltid kommer in mm. i, i nyhetsrapporteringen. Jag känns inte det frustrerande? Jo! Det känns mm. jättefrustrerande och därför jag brukar jag nästan alltid lyfta det här med att vi rankades som nummer ett internationellt, för att det är ändå liksom utifrån man gör den bedömningen. Och, och sen internationellt, Sverige blir ju alltid inbjudna att berätta om det arbete vi gör. Vi leder tillsammans med Indien en grupp för just den här tunga industriomställningen i världen där jag och den indiska miljöministern samlar andra länder och företag för att prata om hur man kan göra den här industriomställningen som vi ser med LKAB, Hybrid, eh, SSAB. Där, och det är ju det som är tvunget att hända nu. Därför att, det, som sagt var, det räcker inte att flyga lite mindre. Stålindustrin måste ställa om. Sluta använda kol i masugnarna. Använda ren, grön vätgas för att framställa stål. Vi kommer att behöva stål i framtiden. Vi kommer att behöva bygga hus och ja, alla konstruktioner som, som stål är, jä är jätteviktigt och jättebra till. Men, Men vi kan inte använda kol till att framställa längre. Det finns ju starka krafter också som, eh, som är emot mycket av den här typen av eh, som du kallar framsteg, som mm. inte tycker att det är det. Mm. Och eh, Greta Thunberg, i filmen så ser man ett exempel på att det finns krafter som går ganska hårt åt henne. Och Det sitter hon och läser på sin mobil. Hon är en grundlurad 16-årig person med asperger. En person som har diagnosen asperger fokuserar och intresserar sig ofta, oftast på ett ämne. Greta intresserar sig av klimatet och har blivit riktigt lurad av alla lögner som samhället matar henne. Men medias asperger Gull och gris är inkapabel till att ens nämna ett exempel på vad som behöver göras. Det känns lite snett att hylla henne som en klimathjälte när hon inte ens under intervju kan nämna ett exempel och använder det är så mycket som behöver göras som bortförklaring. Löjligt! Mm. Mamma skriver manus. Gråta lite, det ger effekt. Men vad fan, Grete? Hon löser detta med att vara pr-kåt. Ingen bryr sig om henne. Fuck Greta! <laughs> mm. Det är ju hemskt, det hon sitter och läser, men hon skrattar åt det för hon, hon, har, lärt, hon har läst väldigt mycket mm. sånt där. Mm. Det är starka krafter. Nej, men för det första blir man ju väldigt upprörd mm. över hur oftast då vuxna attackerar ett barn som säger sanningen och som faktiskt hänvisar till, till forskningen. Det är precis det hon gör. Mm. Hon ska inte behöva komma med lösningarna. Lösningarna är ju faktiskt politiker, näringsliv de som, som sitter på resurserna som ska komma med. Men sen ska man ju alltid komma ihåg när det gäller klimatfrågan. Det är inte en oskyldig fråga. Det är enormt stora ekonomiska intressen som står på spel mm. i USA, i Mellanöstern, i Ryssland. Rysslands främsta eh, inkomstkälla är olja och gas. Så det är klart att det finns väldigt starka krafter mm. som vill misstänkliggöra det det. och som arbetar emot en omställning. Det ska man aldrig glömma bort. Blir är skillnad nu med Biden i USA? Skulle du så. Det kommer att bli en väldigt stor skillnad och det klimatprogram som han har lagt fast, är ju, det lägger ju verkligen grunden för en omställning för USA men också att han internationellt kommer att ta initiativ. Och det, det har han ju sagt att första hundra dagarna så ska han kalla till ett toppmöte för de största utsläppande ekonomierna för att prata om hur man ska påskynda omställningen. Det här är ju natt, som, alltså som natt och dag mot den nuvarande amerikanska presidenten Trump. Du har inte så många dagar kvar, Nej. precis som Donald Trump. Men du lämnar frivilligt, i och för sig. Men du ska lämna Politiken vet jag inte men du ska lämna som språkrör. I januari är det, va? Ja, ja, det här är ju beroende av språkrörsvalet så att det kommer att bli i slutet av, av januari, början Hur på februari. Hur är den här sista tiden då? Det, du sa att det var långa dagar. <hör> det är ju otroligt intensivt att mm. vara både språkrör och, och minister såklart. Och <hör> vi har en coronapandemi så att det, det är ju väldigt, väldigt mm. tuff tid just nu. Så att jag jobbar ju in i kaklet. Det är inte så att jag dragit ner på tempot på något sätt. utan Jag jobbar fram till den sista dagen och där jag får en efterträdare och, och sen så tar jag nästa steg i livet. Men det låter ju som att det här engagemanget du har haft mm. så länge, ska du bara släppa det eller kommer du ägna det åt klimatet? Nej men Jag kommer ju att kanalisera det på något sätt. Mm. Eh, innan jag klev in i politiken, jag var 46 år när jag gick mm. in i politiken, eh, så hade jag en lång karriär som, som skrivande journalist, även gjorde radio. Eh, jag längtade efter att skriva, eh, men jag är ju också oerhört engagerad och gärna vill bidra till att vi, ja, vi ska rädda den här planeten. Vi, ska också, vi, vi måste ha en medvetenhet kring hur skör vår demokrati är. Det är också något som jag ser som oerhört viktigt att prata om. Vi ser ju utvecklingen i inte bara USA, men i flera av de europeiska EU-länderna, hur det som liksom står och vacklar när det gäller rättsstatens principer, när det gäller tilltro till media, till kunskap. Man pratar om fake news. Alltså allt det här är... Det låter som du tänker återgå till journalistiken. Nej, alltså det kanske blir svårt att bli journalist på samma regeln. sätt igen. Men, men skrivande, absolut. Och, och Sen så får vi se vilken plattform det blir. Mm. för övrigt Vad kommer du sakna tror du mest? Jag kommer att sakna människorna och, och överblicken över... Makten? Alltså, makten är också... Är ett oerhört ansvar. Mm. Det är inte bara något positivt. Det är klart det är otroligt glädjande och, och, och liksom berusande de gånger som man fa får fatta ett beslut som, som gör att vi, vi tar steg mot det, att vi ska få bort de fossila bränslena, att vi faktiskt gör den här omställningen. Mm. Det, men, men man får ju aldrig vila på lagrarna i, i politiken utan det är ju ett ständigt arbete, dygnet runt. Om du är självkritisk, vad, vad skulle du säga har varit din svaghet? Man hör ju styrkan är ju ditt engagemang. Mm. Din svaghet? Jag, det, jag tycker det är bättre egentligen att andra får, får recensera vad som är min svaghet. Men jag, jag, jag kan väl bara säga att, att att vara språkrör, att vara minister Eh, och en så viktig fråga. Det, det, är, alltså det är ju mer än ett heltidsjobb, om man säger mm. så. Så att det är klart, jag önskar att, jag hade, att dygnet hade fler timmar och att jag var bättre på alla tänkbara sätt, för det här är så viktiga frågor. Mm. Det här är verkligen en punkt i mänsklighetens historia där vi står inför en möjlig klimatkatastrof eller att vi kan gå in i ett hållbart samhälle. Har vi fortfarande tid? Ja, vi, det finns rätt så stora chanser att vi ska klara något så när. Inte att klimatet är opåverkat, men det finns ju också procentuellt en, en risk att man sätter igång självförstärkande processer. man går över ett krön, så att säga, där, där naturen börjar släppa ut mer koldioxid och metan naturligt sett, från skogar och från, från tundran, från havsbottnar. Och då sitter vi väldigt dåligt till. Om du skulle avslutningsvis säga till de som tittar... Vi pratade om att trots allt som den enskilda individen gör så mm. räcker inte det. Det har vi ju sett nu. Eh, vad ska man, hur ska man känna hopp att man kan påverka? Nej, men jag skulle säga att det enskilt viktigaste man kan göra som enskild medborgare det är att informera sig och faktiskt liksom också ta ett, ett politiskt ansvar, även om man behöver inte gå in i politiken. Men jag skulle säga att liksom det enskilt viktigaste, det, det är att inte ge upp, att ställa krav på sina politiker, oavsett vilket parti det är, att man ska ha en bra klimatpolitik. Den ska leverera inom de närmsta tio åren, inte om 20 år eller om 30 år. Då kan det vara för sent. Det är det viktigaste. Och sen menar jag naturligtvis att var och en av oss ska ta också det personliga ansvar vi kan göra, men det räcker inte. Vi behöver strukturell förändring och det är det som kan hjälpa oss. Vi får bli sista orden. Ha ja. det så skönt nu när du väl kliver av, för du behöver nog vila. Får man, ja, jag, jag tror det. Ja. <laughs> Tack. Tack för att du kom hit.